snyggt och prydligt. Precis då så. Och precis när den landar på vattenytan, då kastar vi fram. På det här sättet. Börjar med spötoppen i vattenytan. Lyft upp. Stopp. Lägg spöt på sidan. Tillbaka upp. Kasta fram den fast den landar. Inom revas på vattnet så är det istället som man Vi väljer att lägga våra kunddagar med våra butiker här i Forshaga för att det är ett väldigt trevligt vatten att fiska i, plus att vi har ett hjälp av Forshaga Etermins yrkesutbildning då, de vuxna studenterna. Och det funkar väldigt bra att ha dem för att de är både mycket mer livserfarenhet och att de är vuxna människor och alla situationer som kan vara med det. De är mycket till stor hjälp och det är en väldigt viktig grund för oss. När vi rekryterar ny personal till våra företag inom sportfiskebranschen och turistnäringen. Så att vi ser ju våra blivande personal. Vi kan, ja, vi ser ju redan nu efter bara några veckor i skolan att vilka som kommer att bli någonting väldigt bra. Ska vi försöka kroka upp en lax här?